Ulrika Albers, vd på Medikanatomin, välkommen hit. Tack så mycket. Till att börja med, berätta lite kort, vem är Ulrika Albers? Ja, Ulrika heter jag som sagt och är vd på Medikanatomin. Vi är en liten koncern. Vi har vårt huvudkontor i Jönköping och produktion i Habo. Vi har även sälj och marknadsbolag i Norge. Så att det är en väldigt, väldigt spännande verksamhet som utvecklas på ett väldigt bra sätt. Mm. Och ni har vuxit ganska mycket de senaste åren. Ja, eh, det är ju bolag som har köpt upp varandra eh, och så vidare och vi kommer från en ganska så lång tradition inom egenvårdsbranschen. Det vill säga man jobbat med hälsokostprodukter och eh, kosttillskott, kosmetiska produkter under en ganska så lång tid. Och nu de senaste åren när jag har jobbat med bolaget har vi verkligen liksom få till ett, en gemensam strategi som vi jobbar utefter. Mm. För de som inte känner till Mindika Anatomin, kan du berätta lite grann om bolaget? Mm. Eh, vi är ju en svensk egenvårdskoncern och eh, det vi jobbar med är ju att vi har egen produktutveckling. Vi har också egen tillverkning av produkter och eh, säljer och marknadsför produkter på olika marknader. Och eh, våra fokusprodukter är ju kosttillskott vi eh, utvecklar eh, och tillverkar ko kosmetiska produkter, hudvårdsserier som Dermyn och eh, Jabuche. Vi eh, har också medicintekniska produkter i vår portfölj. Så att vi har en ganska så bred Mm, och ni säljer mot ganska många marknader. Precis. Eh, vi har ju fokus då och, och jobbar med våra varumärken och bygger starka varumärken på den nordiska marknaden. Och där är ju kosttillskotten largeplex och nyposin exempel. Vi har hudvårdsserier, anti-aging produkter eh, i jabuche och där myn-serien. Eh, vi eh, jobbar på export och eh, fram, främst då med kosttillskott och våra medicintekniska produkter men även kosmetiska produkter eh, på, eh, i Asien, i Europa eh, och så vidare. Vi har precis nu eh, börjat lansera produkter i eh, Mellanöstern, regionen. Mm. Är det samma produkter som säljs likadant överallt eller är det skillnad när det handlar om vilken efterfrågan som finns? Det är, lite, är, lite, skillnad, ja, det är ja. lite skillnad på efterfrågan faktiskt. Vi har ju våra kosmetiska produkter och anti-aging är ju väldigt stora i Asien. Det är så? Där man fokuserar på både Dermin och Jabuche. Och, och, och mm. Så att det, det skiljer sig lite på olika marknader. Ja. Du skulle säga, finns det något gemensamt för de produkter som ni, som ni utvecklar och tillverkar? Om du skulle säga någon gemensam nämnare? Jag skulle vilja säga att eh, kvalitet är en eh, väldigt stark gemensam nämnare. Eh, våra produkter har ofta pat bakomliggande patent, eh, framförallt våra medicintekniska produkter men även våra kosmetiska serier. Och, eh, produkterna är framtagna i, samband med, eh, i samarbete med eh, akademiska forskare både från Salgrenska och Karolinska instituten. Så att gedigen kunskap, gedigen vetenskap bakom produkterna med och då som ger en hög kvalitet är ju eh, nämnaren. Eh, vår produktionsenhet i Habo har ju flera ISO-certifieringar, bland annat både för kosmetiska produkter och för eh, då våra medicintekniska produkter. Så att vi är ju en enormt eh, regulerad verksamhet och eh, också vår produktion är eh, detta. Och sen så är det ju fantastiskt att vi har egen produktion i Habo. Mm. Så det är ju verkligen eh, närproducerade eh, produkter eh, som finns då många utav dem i vårt sortiment. Ja. Hur viktigt är det skulle jag säga att det är vetenskapligt belagt eh, de produkterna som ni tillverkar? Jag tror att det, är inne, liksom det stärker den här känslan och, och tryggheten eh, hos konsument. Eh, vi vill ha en bra kvalitet på våra, våra produkter och då är det liksom evidens och, och bevis som är viktigt. Mm. Idag så omsätter ni ungefär 200 miljoner kronor, mm. om jag har uppdaterat mig rätt. Yeah. Ja. Vad ser du om framtiden? Vi ser ju då tillsammans med eh, vårt senaste förvärv av Vitalkostet ett norskt bolag, att vi har ju enorm potential att utveckla vår verksamhet, eh, både i Norden men även på export. Eh, våra produkter är intressanta för exportmarknaden och, och det är ju framförallt då att det är originalprodukter som har då eh, vetenskap bakom och också är baserade på patent och det är originalprodukter som är producerade i Sverige. Det är enormt viktigt på mm. exportmarknaden och att vi har ju alla, eh, alla delar finns ju inom medicinatomin som bolag. Och det är ju väldigt tryggt för, då för, våra, för våra kunder och de distributörer som vi jobbar med. Mm. Jag vet att ni har en väldigt tydlig värdegrund i bolaget. Vill du berätta lite om det? Mm. Vi har en ganska så tydlig vision. Din livskvalitet och ditt välbefinnande, vår omtanke. Och det är ju det som är själva grunden i bolaget och det vi gör. Det ska finnas med hos alla som jobbar hos oss. Och det är ju från idé till förverkligande av våra produkter och också även då ute hos våra kunder och slutkonsumenter. Vi har en organisation som jobbar med att man ska vara en en god medicanatomin och vi har ju värderingar då när det gäller att vi jobbar tätt tillsammans som ett team. Det är ju teamet som ska lyckas och som ska driva den här tillväxten som våra ägare och aktieägare vill ha. Vi är ju faktiskt ett noterat bolag så att vi finns på Nordic Growth Market, en liten mindre börs i Sverige. Och det är ju värderingarna då eh, är, är relaterade till att vi ska, vi ska jobba tätt tillsammans, vi ska utveckla organisationen, handlar mycket om gemenskap, respekt för varandra, eh, bra kommunikation och eh, det här bidrar ju till ett positivt medarbetarskap och skapar arbetsglädje och i och med att man får det så genererar man ju liksom en, en positiv framåtanda och mm. det är väldigt viktigt hos oss. Mm. Vad är en bra arbetsplats för dig? Och en bra arbetsplats för mig är ju att min roll som ledare för det här bolaget är ju att, att se till att man mår bra, att man har det här starka medarbetarskapet och att man har en som bidrar till en arbetsglädje. Man ska tycka det liksom är väldigt roligt det man jobbar med och att man ska ha en bra gemenskap då med sina, mina sina kollegor för man är ju varandras arbetsmiljö. Mm. Så att alla i bolaget har ju en del av detta och ett ansvar att bidra. Och ni är, jag vet inte om du nämnde det, men ni är 70 stycken anställda i bolaget totalt. Ja, eh. i, i Sverige är vi ju cirka 50 medarbetare då, lite utspridda i Habo, Jönköping. Vi har en person som sitter i Sundsvall och några i Stockholm. Och i vår norska eh, verksamhet ungefär 20-25 personer. Mm. Och det är klart, är man inte fler än så då eh, är en enskild medarbetare ganska viktig. Väldigt viktig. Faktiskt, ja. och kan påverka mycket. Och det är det också som är väldigt spännande och roligt i vår organisation. Vi jobbar ju med fantastiska produkter som eh, hjälper eh, människor att må bra och få en förbättrad livskvalitet. Så det är väldigt inspirerande och särskilt då när man får eh, feedback tillbaka att eh, den här produkten hjälpte verkligen mig och det här är en fantastisk fotkräm eh, och så vidare. Så att man får, man får ganska så fin återkoppling på det man gör. Mm. Du, Hållbarhet, mm. det är också ett ledord som jag ser att ni mm. skriver mycket om på er hemsida. Ja. Berätta lite om det. Det, det är ju att vi, vi jobbar ju mot FNs Agenda 2030 och där uppfyller vi ju flera områden redan idag. Till exempel i vår produktion så har vi solpaneler på taket så att all energi som vi använder i produktionen är ju förnybar. Vilket är väldigt Ni är självförsörjande på el? Eh, till viss del, men eh, vi får, får köpa in i november och december så är ju, skiner inte solen särskilt mycket. Så att då får vi ju även köpa in eh, el eh, utifrån. Men den är också eh, från för, förnybara källor. Eh, sen tittar vi ju också då på hur vi, hur vi jobbar med våra ingredienser. Så att eh, det är någonting som eh, jag tror alla bolag idag har ju fokus på hållbarhet och, mm. och, och det gäller ju att sätta den nivån som man kan påverka själv. Så att det, det är ett fokusområde för oss. Ulrika Albers, stort tack för den här pratstunden. Lycka till i framtiden. Mm, tack så mycket.